Har ni hört talas om Thomas the Train någon gång? Vi står just nu, jag och Jimmy, utanför en station och läser vi här, Jimmy. Vad står det där? Vadå, ska man gå ner på spåret för att gå in i... Det ska man aldrig göra, mina vänner. Man ska aldrig gå in i spåret så här. Men i det här spelet ska man tydligen göra det. Är det där, är det där tåg? Vadå, ska vi hoppa igenom? Jag vet inte, mellan rummen där. Yo, ta det lugnt då. Okej, vi ska låta tåget gå förbi först. Ja, vi vet helt enkelt inte vad det här spelet går ut på, så det ska bli kul att försöka läska reda på det. Jag tycker det känns lite läskigt. Okej, alla springer ut med ficklampor också. What? Tycker du inte att det känns läskigt det här? Det är klart det är läskigt, men varför heter det Thomas the Train? Okej. Okay. Vänta, det är någonting under. Är det lava under? Jag vill inte ens veta vad som är där under. Där är det, Thomas! Tåget Thomas är där, skojar du med mig? Jag tycker den ser fett läskig. Okej, vi drar vid. Varför funkar det med ficklampor för? Okej, nu funkar den, bra. Vänta, nej, det brinner. Vänta nu. Ska vi ut här? Jag fattar ingenting. Men vänta, kan vi... Okej, spring. Vi måste kunna vika någonstans. Jag gör ju det! Jag springer ju med! Spring där! Okej, blir jag uffad om jag hoppar upp hit eller? What? Och där igenom! Är den efter mig fortfarande? Okej, han åker off track så att säga. Hur kan han vara efter mig? Alltså, jag har varit jätteförvånad. Det är inte schysst. Och kolla, vi är snart kapton framför oss. Det är så bra! Okej. Men vi har inte ett försprång, det kan jag säga. Okej. Men du sprang inte från första början. Jag vet inte. Du skulle inte hoppa i den där slimen. Du såg den direkt. Såg du att det var en utomjording där som ofade oss med sitt slime? Helt galet. Okej. Vi ska bara kolla snabbt här. Kan vi göra någonting här? Hallå? En gång till. Där är en sill. Nu måste vi springa för vi vet vad som kommer bakom oss. Frågan är när är det? Okej, han kommer redan. Okej, nu vet du det, mina vänner, så man ska alltså klara av en obby. Det här är så coolt spel faktiskt. Det är riktigt coolt. Man ska försöka undvika tåget Thomas. Det är lite så här hinder och sånt. Okej, det är lugnt. Ja, men du får inte sacka efter nu. Jag gör inte det, Jimmy. Men däremot... Okej, det är lugnt. Jag är faktiskt mest orolig för, helt seriöst nu, Jimmy, jag är mest orolig för att springa in olika hinder. Det är typ inte Thomas. Men du ser ju liksom, det rullar och... Men, det händer ju saker under tiden med springer. Exakt, men jag ser ju knappt vad som händer, eller? Alltså, det är jättesvårt att se här. Okej, hallå, kan jag komma in här, eller? Akta dig för slimet nu. What? Vad hände? Trains are trains, not toys. Vad menar de med det? Vad menar de med det? What? Lova att vara mer försiktig den här gången. Okej. Vi vill inte bli ofade igen. Nej, men jag fattar dock inte riktigt. Varför blev vi ofade där? Okej, var det för att vi sprang på metall, alltså med själva metalldelen på spåret, eller? Du tittade väl inte där för? Du blev bara panikslagen så sprang du iväg. Jag blir jagad med ett stort elakt tåg. Hur ska jag dock inte få panik? Titta, där är någon som rullar. Det värsta också, det värsta är att man blir ofad direkt, mina vänner. Alltså på en rackarns gång, okej? Bara man nuddar det så blir man ofad. Jag gillar inte riktigt det. Men vi ska försöka se efter det. Okej, det är ingenting här. Det är lugnt, okej? Titta noga sen när du fortsätter springa. Efter den här. Yes. Okej, vi måste kolla nu. Där hoppar vi ner. Okej, det är här vart det är här någonstans. Den där ska du inte röra säkert. Okej, jag hoppar. Men den där får du akta dig för. Mamma. Okej. Det är lugnt. Vänta nu, vi får inte röra. Ska vi hoppa på ufot där kanske? Ja, kanske. Det var det vi skulle göra, mina vänner. Okej. Jag vill inte ens kolla bakom för jag vet att Thomas kommer där. Oh my god. Får jag hoppa på spåret? Ja, det kan jag. Kolla bakom. Okej, han kommer. Var kom du ifrån? Vänta, var ska jag? Ska jag fram? Ska jag bakom? Mamma! Hoppa där bakom. Okej, det var en jumpscare som heter duga. Oh my god, vad dök han upp ifrån? Skojar du med mig? Okej, vi kan springa ifrån. Än så länge är det ganska lugnt här. Det är positiva nyheter. What? Wow! Vänta, spring i trapporna. Okej, är det dit vi ska? Jag vet inte. Vänta, kommer tåget åka där nu? Ja, det kommer det. Så galet, mina vänner. Oh my god, det här är ju verkligen så här. What? Okej. Vi får inte bli ofadda bara. För nu har vi kommit så rackars långt. Skojar du med mig? Skynda dig, jag kommer i kapp. Jag försöker så gott det går. Okej. Men... Vi springer faktiskt snabbare än honom. Det gör vi. Gör vi? Ja, det gör vi. Det känns som vi springer ifrån. Okej, vi springer. Sluta skräms. What? Mitt hjärta klarar inte av det här längre. Vänta, vi får inte kliva på de här, tror jag. Wow. Vi måste akta oss för tunnorna. Wow. Det verkar vara explosiva grejer i de här. Så se, vänta, de där vita, kan man hoppa på dem? Boom. Jag vet inte, jag skulle inte hoppa på någonting. Om jag måste välja någon, då blir det ändå de vita. Uh-huh. För det känns som de ändå är lite tryggare. Okej. Boom.
boom. Åh oh, nej, boom. Det är en massa lådor. Okej, okay, där och så under där. Jag vågar inte ens kolla bakåt. Är han bakom? Japp. Han är bakom Joey. Jag lovar dig, han kommer inte släppa oss. Jag vet inte vad han vill oss. Oj, jag ser en dörr. Ser du dörren där framme? Yes, vi kommer bli räddade, mina vänner. Allting är... Nej, vänta, upp här tror jag. What? Vänta, det är stopp här. Hallå, det är stopp. Det är där. Nej, vadå, är det seriöst stopp? Oh. Nu. Wow. Okej. Där fick du Thomas-tåget. Yes. Åh, vi kommer till där. Wait a second, Thomas, we're ready. Vänta nu. Varför skulle vi vilja att Thomas ska bli... What? Vänta, åt vilket håll ska vi åt den? Jag vet inte. Hallå? What? Fel håll. Okej, vi ska hitåt. Jajamän. Nej, vänta, jag fastnar här. Okej, nu kan vi springa. What? Spring! Han är snabbare nu, känns det här är mycket snabbare. Wow, vad är det där för någonting? Jag vet inte vad det där var. Okej, vi ska framåt nu i alla fall. Vårt mål är alltså att ta oss ut härifrån och till slut ta oss ut i friheten så att vi kan undkomma Thomas och kan du sticka härifrån? Det läskigaste är den här röda ögon. Ser du det? Har han det? Lysande röda ögon. Oh my god, ja, det hör han. Okej, riktigt elak. Vänta, nu vart lite mörkt här. Varför funkar det med ficklampa? Oh, nu. Okej. Alltså okay. Jag blir så törstig. Okej, varför dyker det upp såna här spöktåg för? Det är så galet. Oh my god, vad är det där? Jag vet inte riktigt vad ska vi? Boom! Har vi chans här? Okej. Okay. Wow. Och där är så coolt. Vi är typ i... rymden? Ja. Eller? Vänta, var ska vi? Jag ser inte vart vi ska. Okej, dit ska vi. Tåget är efter oss här också. Hur sjukt är det? Kom igen, fokusera nu riktigt och dömligt. Okej. Det borde inte vara något problem. Om fokusera. Vi fortsätter framåt och så springer vi där. Och de här lådorna, man vet aldrig med dem, för de kan faktiskt ramla ner. Och då är det ute med en. Då är det direkt ute med en. Okej, på med ficklampan igen. Boom. Det känns som att ficklampan går sönder ibland. Det ska fungera. Wow. Men du, det är batterierna. Ja, det måste vara det. Vänta nu. Vart ska vi? Följ rälsen. Akta. Okej. Jag tror vi ska dit. Okej, han är bakom. Inte ramla ner nu. Kolla vad högt upp är, mina vänner. Jag ser ljuset i tunneln där. Ja, tror att det är ut. Det måste vara slutet. Det är i alla fall Jimmy. Akta. Boom. Okej, let's go. Och en till. Boom. Wow. Okej. Ska vi ditåt? Spring. Jag lovar det kommer hända någonting. Tror du det? Det känns inte som att det är bara vi som kan springa in där. Jag tror att det kan fel. Jag tror ingenting kommer att dyka upp på vår skärm. Absolut inte. Vi springer ifrån. Och det gör vi faktiskt. Jag säger det. Vi är snabbare än Thomas. Okej. Åh nej, titta, det är Train Grave. Vad ska det med mig? Vad var det där för någonting? Det känns som att alla döda tåg är här. Nej, det är tågkyrkogården. Ja. Men det känns som att vi borde framåt, va? Kan vi stänga av den här på något vis? Ja, prova tryck. Nej, det går inte. Okej, vi drar ut härifrån. Bort. Nu måste vi vara i mål. Jag hoppas det. Hallå? Kom igen. Vänta. Nej. Vi är ute, mina vänner. Men vänta, det är ganska ljust här också. Jag hoppas det här kommer att göra. Vi är tillbaka. Just det, vi är tillbaks. Vi vill inte tillbaka, vi vill ju härifrån. Nu måste vi köra om spelet en gång till. Rackarsbananer!